Ja, de er fortfarande i alla fall en 3-4 stycken där. Rakt framöver, västflagga. Nej, de är ganska nära du. Under 100 meter. Utan du kan träffa dem, men inte annat så är det bara låta dem försöka komma närmare. De skjuter, de besvarar väl elden va? Nej. Då skiter vi det. Låter dem gå lite närmare då. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag märker. Okej, okay, han ligger där och siktar på oss. Ja, han är också. Ja. Ligger en stocken där precis till vänster. Han har siktat på oss här nu, så jag vet inte. De gör väl redo att attackera här.